Yo es que estoy lleno, para nada. Para nada. Estoy lleno. Estoy lleno. Sonia. Bra! Där var du flink. Nej, inte du. Kom igen, jente. Och hopp! Ja! Och hopp! Ja, så bra! Där var du. Kom igen! Och hopp! Och hopp! Kessa, hopp! Ja, så bra! Så flink, jente. Ja, så flink. Ja, kom an, genom. Kajsa, gå genom. Bra, kom igen, Santo, duktig. Så bra, så flink. Santo, så här. Santo, ja, ja, så flink, genom. Ja, så bra, var du flink. Bra, Kajsa. Gå och hämta din. Ja. Kom igen, hopp. Och hopp, hopp. Och Kajsa, hopp. Ja, du syns det var bra, vet du. Ja, du är så flink. Bra, Santo. Santo, här. Kajsa, hopp! Bra! Kajsa, kom igen! Hopp! Och hopp! Ja! Kom igen! Genom! Kajsa, come on! Genom! Gå igenom! Ja! Där var du flink! Bra! Så flink! Och hopp! Och hopp! Ja, så duktig! Vad sa du? Kom igen! Ja, så bra. Och hopp. Ja, så bra. Och genom. Bra, vad du duktig. Så bra. Santo, du var så flink.